Jag ska faktiskt börja med att fixa mina naglar idag. Så jag har redan här dukat upp på mitt bord. Så här är grejerna som jag använder till naglarna. Lampa, fil, vi har Beauty Gel, primer. Jag ser att jag har glömt en av mina primers. De behöver jag ta. Aceton, lite så här olika verktyg. Här är alla mina sådana här färggel, polish och så här. Och lite annat jag använder. Och sen så har jag den här med alla, alltså alla färger jag har så att jag så här lättare kan se vad jag vill ha. Här är designen som jag har just nu. Och jag tycker de här är så fula. Jag blev aldrig nöjd med de här som jag gjorde. Det blev absolut inte som jag hade tänkt mig. Och ja, de är bara jättefula. Men jag har haft dem nu i mer än en månad. Eller typ exakt en månad. Så nu så ska jag ta av dem och göra något nytt. Jag har sett på TikTok hur man kan göra så här häxnaglar. Jag tyckte det såg så snyggt ut. Så jag vill testa och göra det själv. Men jag ska göra en testnagel innan jag börjar. Bara för att se om det går att göra det här överhuvudtaget. För annars så får jag tänka om lite. Men man skulle i alla fall börja med en svart bas över hela nageln. Jag har inget gellack i liksom en sån här förpackning som är svart. Utan jag har i en burk. Jag lovar att jag ska visa i en video exakt hur jag gör mina naglar. Men jag måste bara hitta tid till att spela in en sån video och redigera en sån video. Det tar liksom lite längre tid än att göra en vlogg. Så jag lovar att det kommer komma. Jag vill bara hitta tiden och sen så vill jag också liksom kunna förklara alla saker vi förklarar, kunna visa på bästa sätt hur jag gör och så här. Så att det faktiskt är en hjälpsam video. För jag får alltid frågor när jag visar nagelgrejer och så här. Om jag inte kan visa hur jag gör. Och jag lovar, jag ska. Det är bara att det är lite mer bakom en sån video. Sen ovanpå det här svarta så skulle man måla sån här cat eye silverfärgad lackgrej. Man behöver använda ganska mycket. Det är sån här som är magnetisk liksom. Så man flyttar med magnet senare. Så man tar en magnet så här. Så kan man liksom ändra. För övrigt så tror jag nog att jag behöver köpa en ny sån här UV-lampa snart. För att den här, alltså jag har haft den här. Jag köpte den här när jag var 12 på Tradera. Ni ser hur den håller på och blinkar. Den är jättegammal och den börjar gå sönder. Så jag behöver köpa en ny, men jag har ingen aning vad jag ska köpa för någon. Ni som håller på med naglar, ni får jättegärna tipsa om ni har tips på någon bra lampa. Den här är inte så bra heller för att jag måste alltid ha in naglarna liksom längre tid och sånt här. För att den härdar inte gelen så jättesnabbt och så här. Så ni får jättegärna tipsa. Om ni vet någon bra lampa. Den här är verkligen på sin sista tid just nu. Ja, shit. Det är mer än 10 år sedan jag köpte den. Men det man ska göra när alltså den här själva delen är färdig så. Det är att man ska måla en färg ovanpå. Och då i det här fallet en röd nyans. Men jag är väldigt osäker på vilken jag ska använda. För jag har typ en som är så här lite mer, ja men typ lila röd. Och sen så har jag då den här som är mer så här, kanske det var den jag använde för att göra den här blomman. Så jag vet inte riktigt vilken som blir, alltså färgen behöver också vara så här lite typ genomskinlig. Så att man ser igenom den. Så kanske att jag så här också kanske behöver blanda ut den med mitt topplack. Eller kanske inte. Jo, jag tror nog det. Det så här syns inte så himla mycket. Men jag vet inte, jag gillar typ inte den. Denna var nog bättre. Jag behöver nog blanda ihop en liten egen liten nyans. För att få det här att fungera faktiskt. För att den var typ lite väl täckande tror jag. Där syns det liksom mer. Men den blev typ inte riktigt rätt. Nyans.
Jag tror bara att blanda de här två så blir det nog bra. Ja, men vi kör på det. Jag behöver ta fram dammsugaren också för så här när jag filar av naglarna så har jag alltid dammsugaren i knät med liksom så här röret upp så här så att den suger upp allt material som kommer av när jag filar. En hand är färdig med så här borsten. Jag ska bara fila och sen gör själva designen. Men klockan är typ nästan ett nu så jag behöver fixa lite mat. Alltså jag har ju problem sen mina nudlar slutar säljas. Så jag har inte riktigt hittat en bra substitut för det. Men vi har en sån här påse med skorpor som snart blir dålig. Så det får faktiskt bli lunch. Jag är färdig med båda händerna så jag passar på nu när jag ändå har alla saker framme och jag pedikyr också. Jag har inte haft någon som helst alltså färg eller gellack på mina tånaglar och jag hatar det. Men jag har inte orkat fixa det så nu är det hög tid. Jag vet inte hur bra jag kan visa hur det blev. Om vi får lite ljus på. Alltså så här, de skiftar lite färg. Men det är typ svårt att fånga det på kamera. Ah, det här har tagit så jävla lång tid. Jag började vid 10. Klockan är nu alldeles strax 5. Men jag och Sebbe ska ta och äta middag nu i alla fall. Så jag har lite tillit på honom och att han ändå börjar tycka om mig lite som person. Sen man under bussen. Mm. Sen man tog under soffan. Var det katt under bussen? Jag sa, säger man under bussen. Ja, jag kastade hon under bussen. Ja. Det tror jag faktiskt är ett tag. Nej, det är på engelska. Från som man under bus. Ja. Jag tror inte det på svenska. Jag tror inte vi har ett talsätt på det. Jag ville bara berätta för er lite om mina planer om december. Om ni har varit med tidigare år här på min kanal så har jag gjort vlogmas innan. Där jag lägger upp en vlogg varje dag från den 1 december till den 24 december. Och min tanke är ju att jag ska göra det i år igen. Jag tycker verkligen det är jättekul och det är så himla roligt att liksom lägga upp en vlogg varje dag och varje dag får lov att prata med er i kommentarerna och jag vet att det är väldigt många av er som också tycker om min vloggmas. Jag har redan liksom planerat en massa och så för att jag har ju liksom så här insett ganska snabbt att jag inte riktigt kan lägga upp det som jag brukar göra eftersom jag har ju mitt problem med den här smärtan som jag fortfarande inte vet någonting om. Och det sätter ju lite så här käppar i hjulet typ varje dag för mig. Men jag tror att om jag kan följa min planering som jag har gjort så kommer det vara möjligt för mig att göra vlogmas och det ska bli så himla kul. Alltså det känns typ som att min kamera har så här börjat fucka ur, så här fokusen vill inte fungera. Jag vet inte varför. Men ni får jättegärna redan nu lämna kommentarer om det är någonting speciellt som ni skulle vilja se i december. Min tanke är ju att det bara så här blir vloggar. Men vad ni kanske skulle vilja se för vloggar. Jag kan redan nu hinta om att det kommer bli en del typ renoveringskontent och inredningskontent. Så det kan ni se fram emot. Men om ni kanske skulle vilja se någonting annat. Så att jag vet. Men som sagt, jag är så himla taggad. Och jag ser fram emot det här jättemycket nu. Jag är typ redan, i mina tankar är jag redan i december. Och det är typ redan jul för mig. Så jag hoppas verkligen att det här går vägen. Jag hoppas att det här blir verklighet. Och att vi kan köra
vloggmas ännu ett år. Jag bara kollade min almanacka vad det var mer för saker som jag skulle göra idag. För det känns som att jag inte har gjort någonting. Jag har bara fixat naglarna. Och liksom, ja, jag vet att det tar lång tid. Så jag hade förväntat mig att det skulle ta flera timmar. Men det känns ändå som det var någonting mer som jag behövde ha gjort idag. Vi ska gå bort här, bort i mörkret och kolla min kalender. Alltså gud, kolla så stökigt det är. Jag typ så har dratt fram hela vårt hem och bara stökat ner allting runt omkring mig. Så jävla standard. Vi ska se. I fixa naglar. Ja, okej, det var typ bara det jag hade tänkt att jag skulle göra idag. Det var inte direkt någonting mer. Mm, och så Siri är så söt. Hej. Ligger du här och myser? Ja. Det är mysemisen. Är det mysemisen? Oj. Är jag jobbig? Ja. Vad tycker du om mina naglar? Är de fina? Fina naglar. Jag måste visa två saker som är typ ett måste nu i höst. Mörkret. Jag håller på att koka vatten här i min vattenkokare, så det är det som låter. Och vi har en liten Selma som klättrar på mig. Det första är den här chai-latten från Fredstedt. Skinny chai latte. Och det är den kryddsmaken. Det finns flera olika smaker, typ så här karamell och annat. Här är min mugg som jag köpte i somras när vi var i Mölle. Och det är så himla enkelt att göra dessa också. Man bara så här tar en av förpackningarna. Häller i. Och man behöver bara kokande vatten. Jag häller först på lite. Och så det bästa är egentligen om man har en sån här liten elvisp. Men batteriet i vår har tagit slut. Och jag har ingen aning om var vi har batteri. Jag blev av med dem när vi flyttade. Och sen dess har jag inte hittat dem. De ligger nog i någon flyttlåda som vi inte har packat upp än. Men det är lättast om man så här blandar ut pulvret först. I en mindre mängd vatten. Och sen så bara man fyller på. Sådär. Och den här är skitgod. Alltså... Ja, det här är en av mina favoriter. Smaken är perfekt. Sen så har jag en till grej som jag måste tipsa om. Och det är en sån här kanelbullkaka från Delicato. Alltså de här är så goda! Ja, alltså jag älskar smaken på de här. Jag hade inte jättehöga förhoppningar. För... Oj, nu öppnade jag den på fel sida. Alltså så här färdigkakor är väl inte alltid det godaste. Men alltså jag älskar smaken på den här. De ser inte särskilt goda ut heller. Alltså så här. Ja, ser ut som en äcklig massarin typ. Men alltså de är så goda. Ni måste testa de här. Om ni inte redan har gjort det. Jag ska slå mig ner här hos Siri. Selma kom också. Jo. Ska titta lite på TV. Åh, just det. Åh, alltså så här, om jag ska kolla på Viaplay så måste jag streama från mobilen för att det är inte mitt inlogg. Jag tänkte kolla på Pretty Little Liars. Jag kan inte se på Gossip Girl nu för Sebbe han håller på och raidar. Och det gör han till typ 10:30. Så jag får se på något som jag så här tittar på själv. Okej, varför funkar det inte? Nu blev det fel. Ja, men det är ju fit app som suger. Ska vi ta ett litet bett på den här? Åh nej, tappar hälften på golvet då. Mm, så jävla goda. De är så saftiga också. När man tittar på den så ser den ganska torr ut, men den är saftig. När jag äter den här så blir jag sugen på att baka kanelbulle klarkaka. Det är också skitgott. Det här var verkligen en perfekt kombination. Chai-latten och den här. Jag ska ta min virkning. Jag har ju nämnt det att jag ligger lite efter på virkningsfronten. Så jag prioriterar lite så här att på kvällarna sätta mig ner och virka. Jag är cirka typ, vad blir det? Typ 15 dagar efter som jag har
att ta igen. Så det är ju 15 rader. Och en rad tar faktiskt ganska lång tid. Den här filten är ganska bred. Och nu har den hunnit alltså bli längre än maj. Så det är ju lite kul. Jag har ju någon månad kvar på året. Så den kommer hinna bli lite längre. Men jag är lite besviken för att jag... Alltså jag trodde verkligen att den skulle bli längre än vad den är bred. Men jag tror inte den kommer bli det. Så jag säger, jag önskar lite att jag... Jag ångrar lite att jag gjorde den så bred från början. Och så typ... Alltså jag vet inte. Jag tror inte det hade blivit bra om jag hade gjort 2 rader varje dag. För att då hade den typ blivit alldeles för lång. Om jag kanske hade använt någon annan så här stitch-metod. Så att den hade blivit lite bredare. Men, det är liksom inte någonting jag kan ändra på nu. När det nästan har gått ett helt år. Och jag snart har så här virkat 365 rader. Men om jag bestämmer mig för att göra om det här något annat år, så är det nog något jag kommer att tänka på då. Men så här ser det ut nu i alla fall. Jag har precis påbörjat en rad här med den här röda nyansen. Så får vi se hur långt jag hinner nu ikväll. Titta så söt hon är när hon ligger och sover. Ni ska få se här. Så här långt har jag hunnit komma. Graderna har varit mellan 12 och 13 grader de här dagarna. Så det blev liksom bara rött hela vägen. Jag tror att jag har gjort 3 eller 4 rader. Men nu börjar klockan bli lite mycket så jag får pausa det här. Mina ögonbryn behöver formas. Alltså de växer så jävla snabbt. Det är så här, dagen efter. Så har de totalt ändrat form. Jag har faktiskt köpt ögonbrynsfärg. Jag har inte ens någon ögonbrynsfärg längre. För att den har tagit slut. För att vi använder den till att färga Sebbes skägg. Så den tog slut. Och sen så köpte vi en ny. Och då köpte vi den här. Vad heter den typ? Jag vet inte. Nu hittar jag inte den heller, men neutral brun eller något sånt här. Men den, jag vill inte ha den på mina ögonbryn för jag tycker den är alldeles för mörk. Så denna gången köpte jag, kommer inte ihåg. Men det är från samma märke i alla fall och ljusare färg. Så jag ska testa och se om jag tycker om den bättre. Alltså jag har min ansiktsrengöring i duschen. För att jag brukar rengöra ansiktet när jag duschar. Jag orkar inte göra det idag. Så då behöver jag så här springa in och hämta lite. För annars kommer jag bara glömma att ta in rengöringen i duschen igen om jag skulle ta ut den. Och det är ju störigt. Men jag beställde i alla fall ögonbrynsfärg på Lykus. Jag hoppas att det paketet kommer och så. Så att jag kan fixa ögonbrynen. Och sen så köpte jag även en ny ögonbrynspomade. För att när vi skulle gifta oss. Då köpte jag en ny pomade för att jag hade bara så här väldigt mörka. Köpte en från Maybelline Brow Tattoo tror jag den heter. Men alltså bara så här efter någon månad så hade den typ så här torkat och var jättesvårt att använda. Så jag tyckte inte alls om den. Och egentligen skulle jag vilja köpa pomaden från Elf för att jag har en. Men den är i mörkare färg. Den är alldeles för mörk för mig. Men jag skulle vilja ha en ljusare. Men just den produkten säljer de inte i Sverige. Jävla tråkigt. För övrigt är den liksom så bra. Den är väldigt hållbar på huden. Och sen, alltså så här, den torkar aldrig. Den har perfekt konsistens. Och den är bara så perfekt att använda. Och man kan verkligen få till så här jättetunna streck med den med penseln. För att den, ja, jag älskar konsistensen på den. Men den finns inte. Så jag beställde faktiskt Anastasias Brow Pomade. Det känns som en sån här typ historisk produkt. Jag använde alltid Anastasias deep brow när jag var typ så här 17. Varenda dag och gjorde såna här Instagram brows. Men alltså helt ärligt, den bästa brynprodukten som finns är en pomade. Jag kan inte komma ifrån det. Det känns som det verkligen så här gick ur mode. Och sen så
var en massa andra brynprodukter som liksom blev populära, men det är den bästa produkten. Och man behöver inte liksom fylla i sina bryn så markerat med en pomade. Jag bara liksom fyller i streck så att det ser ut som hårstrån. Men jag vill använda en pomade för att det är det som håller bäst. Och det är också det som är lättast att jobba med. Och sen också, alltså så här, om den nu inte torkar efter en månad som den på Maybelline gjorde, så kan man ju ha en pomade i 100 år typ. Det är typ det bästa. Så jag är en pomade-älskare, så jag köpte den. Jag tror jag köpte den för en taupe. Så att även den är ljusare. För att jag gillar inte alls mörka ögonbryn på mig själv mer. Jag tycker det ser så himla hårt ut. Så jag ska testa den och se ifall den är lika bra nu för tiden som den var för några år sedan. Det känns så bra med nya naglar. Alltså den förra designen var ju så jävla ful. Så jag har hatat mina naglar i månad. Och det här blev inte exakt som jag hade tänkt mig. Men alltså det ser ju fortfarande mycket bättre ut än det jag hade innan. Och det känns lite mer så höstigt och passande. Den här är slut. Har jag en sax här? Var är saxen? Var är saxen? Var är saxen? Klipp alltid sönder era produkter innan ni slänger dem. För det är alltid massa i som man inte tror. Så får man lite extra. Så brukar jag bara så här, sätta på den så här och sätta in. Och så är det typ så här, 3 extra användningar. Jag tar alltid lite mer av denna. Detta är nattmask. Jag brukar alltid lägga ett lite tjockare lager. Och min hud är alltid så torr så den liksom så här bara dricker upp det här efter ett tag. Och jag brukar så här försöka göra min hudvård lite innan jag går och lägger mig. Så att liksom hudvården kan absorberas in i huden innan jag typ lägger mig mot en kudde. Och typ så här börjar ligga på kudden, för om man så här precis har gjort sin hudvård där så kommer kudden absorbera all hudvård. Och det är inte, det vill man inte. Nej. Utan man vill ha det på huden. Så jag försöker göra hudvården en stund innan. Ja, tips. Och så blir liksom inte kudden helt äcklig av massa produkter heller. Ursäkta för den här extremt tråkiga vloggen. Men så är det ibland. Ens liv kan inte vara jättekul hela tiden. Ibland har man en tråkig dag. Och det är också okej. Men ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.